Tja, it's Sweepin' här tillbaka lite grann, och idag kör vi en unboxing här. Jag tänkte visa då min Elgato, eller unboxa den. Game Capture HD60, och det kommer bli lite konstig vinkel idag, men jag tror inte det ska ha någon betydelse, utan det, ni kommer ändå se det goda om man säger så. Sen så egentligen packar jag den och så viker jag upp den så här, och här har vi det. Egentligen kan ställa upp det lite mer. Whoops, där ramlade den nu, den var inte kanske det bästa. Vi tar ur den i alla fall, så länge. Och så här ser själva paketet ut, så jag nuddar micken lite. Sådär, och sen så ligger Elgaton här som precis ramlar ur. Men köpte den här på webbhallen, har varit i Skövde ett tag, eller i Skövde, men har varit i Stockholm några dagar. Så blev jag införskaffad med en sån här, en HD60, så jag kan spela in i 60 fps. Sen så viker man upp den här bara, så vi ser. Där ligger alla kablar och sånt här i som man behöver. Sådär, tar ur allt sånt här prassel innan man börjar prata. Sen egentligen inte så mycket mer. Det visar lite här att man ska gå och ladda ner drivtinnorna på Elgato. Nu blir det här bakvänt blir det för mig här nu, för jag vet inte hur det blir sen. Elgato.com/gaming/download. Bara för att ladda ner drivtinnor då. Men det tror jag redan ni vet om ni håller på med sånt här. Den här Elgato-sticken. Elgato Gaming. Det är väldigt bra. Kabel. Det är en liten mini-USB till USB. Kan packa upp den lika gärna här. Om det inte är alldeles... Nej, det måste dra upp och orkar inte med det nu. Jag visar bara ungefär vad som är med. En HDMI-kabel. Jag vet inte riktigt hur den här funkar. Det är en in och en ut antagligen. Man får bara med en HDMI-kabel då. Men det är väl också för att man räknar med att du har en i PlayStation eller Xbox. Eller vad det nu kappar för någonting. Så egentligen så är det här. Jag kan visa en liten view uppifrån så. Så vi ser bara så att ni får med allt där. Så där, det är egentligen det man får med. Elgaton och kablar helt enkelt. Det är egentligen det ni får med. Så kan jag sätta tillbaka den så här. Så här ser den ut. Den är väldigt liten egentligen. Det är bara en in, en ut. Och sen är det power. Jag vet inte vad den är för, men den är för in. Jag vet inte vad det där uttaget är till för. Men det är egentligen det som behövs, för den ska antagligen powera av sig själv då med USB. Men jag hoppas i alla fall ni tyckte om den här videon. Kanske var lite konstig unboxing. Men gillar jag att ni vill kommentera, så syns i nästa video. Ha en riktigt trevlig dag. Bye bye!